Ja, Anneberg är svår. Han hade ju fått nys på grävlingar också, ja. Det blir inte bra idag. Hur var det ute på spåret? Ja, det var väl hyfsat skapligt. När det var ett spår riktigt åka lite, men det var väldigt många ställen. Det var många snöspår och det fanns ingenstans att stötta fötterna. Och ingen annan hårda var det där ute. Och det här med grannen då? Ja, det är ju en jobbig kamp. Jag får ta revansch nästa år. Jag ska göra något som heter konditionsträning, tror jag, sen. Hålla det lite hemligt för Stefan. Jag tror inte han gör så mycket sånt. Då ska vi ta en... Så småningom. Vad är det som saknas? Nej, jag vet inte. Det är fart helt enkelt. Jag tror jag måste träna lite kondition. Då ska han få. Men du tycker det är roligt? Ja, det är jätteskoj. Jätteskoj. Det är lite... Ja, det är jätteroligt där. Det är därför han håller på. Och grabben tycker att jag gjort? Ja. Hur körde du igår? Trea. Var det lika tufft? Nej. Det var vad sa man 889 där. Vad tog man runt på varv tror jag. Vem är det som har varit värst? Ja, det är den här långa där. Den här långa. Ja. Här fruktan så är det hände en. Går han för stan alltså? Nej, det har varit svårt. Det har varit svårt. Ja. Han har nog varit tämligen säker tror jag. Ja, det funkar bra. Det har gjort Jag hotade nog lite grann i Karlsberg. Ja, då var du... Jag var inte på det ett tag. Då var du bara 10 sekunder. Ja, jag har hotat han före varje hit. Men sen efter tävlingarna så har det blivit tvärtom. Men han orkade inte riktigt. Han fullförde inte riktigt. Nej, jag fastnade där borta i ett hål. Och sen fick jag cykel ur mig. Och låg där och spraya. Ja, det låter så. Ja. Han är ju bara kolla över statistan. Själv var det skönt att få visa lite nu sista hitet. Ja, vart på skulle du stå. Ja. Han är mält av er. Va? Mält av er. Är det jag? Nej. Jag är väl. Du är äldst, ja. Okej då. Jag är 40-talare. Vad är det med gamla nu? 62. Han är 40-talare, vi är 48. Ja. Jag är 48, ja. Precis. Jag fick tänka det lite. Ja. 62. Han är... Nu får var och en säga vad ni tyckte om kuppen här nu då. Börjar man vinna den? Jättekul. Oroligt återigen det här med sociala biten, mycket kött runt omkring. Och så måste jag ju ge dig en eloge och alla fotografer som lägger sån tid på detta. Jag surrar med här fina bilder. Och alla arrangörer, jag tycker ni har gjort ett kanonjobb. Det är verkligen bra. Hoppas att vi kan fortsätta så här. Och Thomas? Ja, nej, jag får instämma där. Det är ja, nej, men det har varit bra. Det är lite jobbigt i det med alla hörlor, men det har varit bra. Det har funkat okej. Jag har inte varit jättesur varje gång. Efter ja, jag får instämma med föregående talare här. Jag tycker att det har varit bra och väl arrangerade tävlingar. Och det har inte varit så enkelt att få till det i år. Det har varit mer jobb före. Så jag tycker alla klubbar har jobbat som tusan. Har gjort bra tävlingar efter förhållandena. Jag tycker det har varit riktigt bra organisatoriskt har det fungerat. Ja, nej, det får någon med. Det är utan tvekan. Så det är ändå lätt att få till bra spår, så vi ska nog vara glada för dem. Ja, vi har gjort verkligen. Det är inget fel med att det funkar skitbra. Hur var förhållandena på spåret? Ja, det var svårt spår faktiskt. Det var svårast hittills, tycker jag allt. Så att det var lurigt. Gjort alla sex deltävlingarna? Nej, jag har missat en jag gjort. I Töreboda missade jag. Så att det...
Så fick det bli. Nu hoppas man på lite vår. Det här har räddat årets vintercup. Vi har fler tuber här. Här hos han hela dagen. Mellan skinkorna så lent det blir. Ja. Som sagt, det här har räddat vintercupen. Storpack. Apoteket. Är ni sponsrade på något sätt? Nej, men vi är satta på att bli det nästa år. Nu var det här med Blom nu då? Jo, det har ju varit en hård fight alltså. Idag var det bara en liten minut. Jag tycker, vi har det roligt alltså. Det är roligt att kunna slå någon gång. Och inte bara komma sist. För när jag är i mål så brukar jag ta med pilar också. Det är lite svårt för dem som kommer efter. Men sånt är livet. Hur kommer säsongen att fortsätta nu då? Jo, jag kommer väl vila mitt ändlykt i form först. Och sen så, det får nog bli lite mer kanske. Åka lite mer. Jag ska inte säga att jag ska motionera, för då kommer gumman så här visst ut och springa, och det orkar jag inte med. Hur var det? Jo, det var faktiskt fint, fast väldigt jobbigt. Du var här förra året och körde lite tvåtak? Ja, det var jag. Var det någon skillnad? Ja, det måste man säga. Det här var ju verkligen att sparka med benen idag. Vad har du för ålder? Jag är 63 år. Hur känns det i kroppen idag? Jo, det är faktiskt inte så farligt. Det blir väl imorgon som man har lite kramp kanske. Har du haft lite fight med medtävlande idag? Ja, med Carl Axel är från vår egen klubb och jag. Och han har fightats. Men han tog mig på sista varvet här nu. När orken tog slut. Bra idag. Ja, så gjorde det. Det var toppen, det var kul. Tack. Den blir ju trött bara han ser. Var det så mycket snö på den tiden, Petter? Nej, jag har aldrig upplevt så mycket snö. Du har kört sedan tidigt 60-tal till... Ja, slutet 50 till och med. Men det är inte tävling, det var mer på skoj då. Annars... Det var skidor och sånt också, va? Ja, militärer hade ju sina påfynd. När började dubben då? Ja, tidigt 65 tror jag vi hade några dubb i. Men det var ju inte så många. Allingsåsare hade jag... Sån här entreprenaddubb hade laggan satt i utåt dem. Och det drog ju bra. Orättvist alltså? Ja, det var det eller kanske. Men du vet, vi var inte mer än 10-15 stycken på T-tävlingar som det hette då. Det är fantastiskt för man glömmer till nästa helg så tänker man åh jävla, och sen så åker man och... Ja, det är det man gör. Då har det varit hela livet alltså, man har åkt på någon bana, på någon tävling och sådär. Man tycker att, fy fan vad det var stenigt och jävligt, det ska jag aldrig åka mer. Sen glömmer man bort, alltså, nu är man där nästa år igen och kommer, visst fan sånt bara jag. Men jag skulle vilja säga, det finns tre ord, två saker som jag kunde. Nu var det ju när nattmörket började, eller när vi inte kör natt då. Då var det ett sånt jävla engagemang i vad vi sa för ljuset på taket och allt det här. Mm. Och sen när det gick över nu kommer sulorna och puckor. Ja. Det har varit rätt kul och vilket kött. Jag ser att det är 45-åriga, 50-åriga gubbar och pratar med sånt och puckor på det här. Jag tycker det var bra. Vi har haft jättekul här idag. Och vi har mött 2011. Tack så mycket. Är det kul på motorcykeltävlingar? Sammanställning. Och seniorer. Det är kallt nu. Du vet mycket kallt det är, va? Du vet mycket kallt det är, va?